Jag heter Avorito Rodrigo Salvatore San Martin. Jag är väldigt stolt över att ha varit på många oljeplattformar. Och i denna filmen är det Ekofisk representerat. Jag är väldigt stolt över att vara en del av det äventyret som egentligen bynte på Ekofiskfältet. Jag är väldigt stolt över att vara oljearbetare. Och de arbetarna vi har haft har varit väldigt tunga och det har varit tufft, och i isofagerna har det varit väldigt tufft på en positiv måte. Jag är väldigt stolt över det. Jag syns att politikerna i Oslo och folk i Oslo borde sätta mer pris på oljebranschen och sätta mer pris på den välfärdssamfundet som har funnits på grund av oss ute i Nordsjön, vi som var med på detta äventyret. Oavsett så vill jag säga att jag är väldigt stolt av att vara på Ekofisk.